En vanlig torsdag i mitt liv, det är börja med frukost, gå ut med hundarna, gå direkt och sätta mig på kontoret. Mina känslor när jag vaknade idag på morgonen är euforisk, förväntansfull, nervositet, spänning och nyfikenhet. Jag vaknade med känslan av glad, taggad och lite stressad. Lämna småbarn innan detta. Ja. Marknad skulle det vara, tror jag, temat idag. Marknad? Ja, men vad är det för marknad? Är det höstmarknad? Är det äpple och morötter? Eller är det Paris? Jönköping? Det är en Jönköpingsmarknad helt enkelt. Idag kommer jag ha på mig, det var ju jeans. Jeansskjorta och jeans och lite... Mycket... jeans. Ja. Vilket är jätteroligt, för jag äger inte ett par enda jeans i princip i min garderob. Det känns jätteroligt att ha blivit vald och representera kvinnorna i Jönköping i Sörbergs turné. Våga, för det här är jätteroligt.